Nästa, eller det sista kanske nu. Bilden visar en sträcka AB, som ni ser där, som har längden en meter. Så AB är en meter. Punkten P delar sträckan enligt gyllenhetssnittet. Sätt AP lika med X. AP, den här ska vara lika med X. Och den här måste vara N minus X. Visa att förhållanden AP, det betyder med AB, är lika med BP genom AP. Alltså gör lösningen X är lika med 0,618. Ska vi se. Så AP först, det är X genom AB. AB är ju 1. Är lika med PB, 1 minus X genom AP. AP, X. Så, korsmultiplikation så har vi X upphöjt till 2 är lika med 1 minus X. Så har vi, om vi subtraherar båda led med 1 och addar med X, båda led med 1, addar med X. Och sen gör vi ordning, X upphöjt till 2 plus X minus 1 är lika med 0. Och då löser vi med PQ-formel, X är lika med negativ 1 genom 2 plus minus roten ur 1 minus 1 genom 2 i kvadrat subtraherar med negativ 1. Så har vi negativ 1/2 plus minus roten ur 1/4 plus 1. Så om vi förlänger den med 4 så får vi negativ 1/2 plus minus roten ur 5/4. Så har vi vårt x är negativ 1/2. Vi är intresserade bara på positiv så roten ur 5 genom 2. Så det här ger oss ungefär, om vi har minus 1, och därmed roten ur 5, det ger oss 1,23. Och sen dividerar vi också med det med 2. Så det ger 0, ungefär 0,618.